En forward är en hög prioritet för oss. Det är det verkligen eftersom Luton försvann. Men vi har ju folk fortfarande som kan spela forward i klubben. Och vi har en som kommer hem den 12 mars från England. Så att det är inte katastrof på något sätt. Men det är klart att vi ska försöka hitta en ersättare till Luton. Ska vi också försöka hitta en spelare centralt mittfält i dagsläget. Det är det vi tittar på också. Eller central innerback. Men troligen hellre en central mittfältare. Letar ni på någon speciell kontinent för tillfället? Nej, det kan man inte säga, utan det är hela världen i princip. Sen är det klart att för vår del så är det bra om vi hittar en EU-spelare som är av den kvaliteten. Eftersom vi efter att Luton försvann har fortfarande 3 icke-EU-spelare i truppen. Va? Så att, det är en fördel, givetvis. Hur bråttom är det då? Ja, Allsvenskan startar den 9 april tror jag det är. Fönstret stänger den 31 mars, men det är klart att vi skulle vilja ha det klart så fort som möjligt för att kunna få en vettig förberedelsetid för en ny spelare. Men jag menar, internationellt så har det kanske 5-6 veckors försäsong, så att om vi har det här på plats i början på mars så tycker jag vi har en bra tidsperiod ändå fram till sen börjar för att kunna jobba med laget. Finns det något konkret just nu där papporna ligger klara för underskriften? Nej, det finns inget konkret där papporna ligger klara, men vi för diskussioner med 3 spelare i dagsläget. Va? Och där får vi se vad det handlar. Det är ju inte bara spelare man ska prata med. Sen är det de spelare som har kontrakt med sina klubbar. Det är också en sak som man måste bena ut och så vidare. Så att bra spelare är ju ofta kontraktsbundna som bekant, så att det är inte så enkelt att man hittar en massa bosmanspelare som håller jättehög klass. Nu ska ni vara i Sydafrika under ett par veckors tid och du säger att ni kanske testar någon spelare. Är det någon av de 3 som kommer att dyka upp på lägret? Det kan vara någon av dem, ja. Det kan det vara. Det är ju en som har varit här, så det kan ju inte... Det är ingen mening att inte prata öppet om det. Det är Skulason, Olafur Skulason från Island som sitter i England nu och... Eventuellt kommer ner andra veckan här om allting faller på plats med hans familjesituation och så vidare, så kan han komma ner. Och vad blir svaret till alla de som undrar när första nyförvärvet är på plats? Ja, jag kan inte säga någon tid för det, men jag hoppas att vi kan få en väldigt bra och duktig trupp här nu igen, va? För att vi har en bra trupp. Vi har spelare som knackar på även inom klubben, inte minst Andreas Langren som har tagit väldigt fina steg redan i fjol höstas, men även nu ser man att det är en spelare som kan gå direkt in i startuppställningen, och det vore ju allra roligast egentligen om vi kunde rekrytera på det sättet också.